Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Är det tingsrättens mål B1565 för 22 förhör med tilltalade Hayat Alaidaros. Och då, Hayat Alaidaros, skulle du själv vilja berätta vad som hände de här två dagarna den 11 och 12 maj i år? Ja. Varsågod. På arabiska? Det går bra. Okej. Kan du sedan för att kursa engelska? Jag hade skrivit in mig på engelska kursen. Kan مكتوب في التقديم انه اذا ما داومت اول اسبوع انه تنشالي من الكورس. Det stod i ansökan då när man registrerar sig om man inte närvarar första veckan då kommer man inte få gå klart den kursen man skrivs av. فكنت متوتر انا فكرت انه كيف راح احل الموضوع هذا. Jag var spänd. Orolig, jag tänkte hur ska jag lösa den situationen? Lani ma kunt adri inni aqdar akhli ibni ziyada an as-sa'a 4 fi al-hidana. För att jag kände inte till att jag hade möjlighet eller skulle ha möjlighet att lämna min son längre än 16 på förskolan. Fa lama kan عندي يومين زي ما موجود في الورقه اللي هو يوم الاربعاء والخميس من الساعه 2 للساعه 4. Jag hade två dagar som det framgick av pappret på onsdag och torsdag från 2 till 4, alltså 14 till 16. För fakulteten ni بخلي في البيت لحاله الى ما اروح الكامبس احضر اول يومين وارجع. Jag tänkte jag ska lämna han ensam hemma under de här bara två dagarna liksom första veckan som jag ska åka till campus och närvara och åka tillbaka sen. För اكل هو تغدى وحطيت الموبايل عشان يتفرج فيه بس خفت ان الباب ما عندنا مفتاح فيه والمطبخ مفتوح فخفت ان يسوي شيء خطير ولا يطلع. gav honom mat middag innan jag åkte iväg. Jag lämnade mobilen kvar hos honom och eftersom vi har ingen nyckel inifrån till ytterdörren och köket är öppet liksom där så jag var orolig att han skulle göra någonting skada sig själv. ففكرت اني اربطه يعني واتكلم معه بالفيس تايم اتكلم معه بالفيس تايم واتكلم معه هلا تيدن via فيس تايم فتركته اول يوم لما رجعت ما كان يبكي وكان عادي ف سلمنا له honom första dagen när jag kom hem han grät inte han var inte ledsen och han var vanlig فكنت خايفه اداوم اليوم الثاني صراحه كنت حاسه انه بيصير شيء بس فكرت فيها قلت مدام اول يوم يعني ما صار شيء خطير انه بدام ثاني يوم واينتليان dagen efter jag var orolig för att lämna honom ensam jag kände på mig att det kommer hända någonting jag tänkte ändå att men det hade ju gått bra dagen innan رحت الكامبس فاوكتي تي كامبس كنت اتكلم معه بالفيس تايم ويا هل كونتاكت مع honom via FaceTime. فلما كنت راجع بالطريق كان يبكي هو لما كلمني. Men när jag var på väg hem, han grät när han pratade med mig. فقعدت افهم انه انا راجعه بالطريق بالباص بس هو قفل المكالمه كنت احاول اتصل فيه بس كان يقفل فما ادري اذا هو اتصل بالشرطه. اوكي jag försökte förklara för honom då att jag är snart hemma, jag är på väg, jag är på bussen. Men han grät och han la på. Så jag försökte ringa tillbaka till honom men han bara la på liksom. Jag vet inte om han pratade då med polisen. För när jag kom till bussen kunde jag samma اصلا صوت الشرطه والاسعاف. Så كنت يعني ركزت انا على البيت راكب فحصلتهم هناك قدام. När jag klev av bussen jag hörde ambulansen och polisbilen och så jag sprang hem och då kom jag fram och såg dem då. Tack så mycket. Vi ska se om åklagaren har frågor. Varsågod. Tack. Och er lägenhet, den ligger på biblioteksvägen va? Vägen va? Ja. Hur länge har ni bott
där. Välkomna in i henne. Sen. 2 år. Idag är det 2 år sedan ni flyttade in. Eller är ni med en liomsal här sen till? Ja. Ja. Och vilka är det som har bott i lägenheten? Min och min i skolan. Jag och min son var. Okej. Och din advokat sa här att du var ensam, att du inte hade släktingar och så. Är det riktigt? Jag har ingen, nej. Du kan väl berätta då, om vi börjar med dagen när polisen kom. På torsdagen där. Vi såg ju en bild på hur det såg ut. Hur hade du gjort då när du lämnade pojken? Vad var det för liksom arrangemang? Jag sa till, eller som jag berättade innan, jag gav honom mat och han hade laddare redan där. Och jag berättade för honom för att han har en app som är barn liksom program som han kan titta på i telefonen. Jag gick till henne och bara kom så här kom så bara och nu håller jag tvåsam med på FaceTime. Jag berättade för honom att jag ska åka till campus ett par timmar och kommer tillbaka och att jag ska hålla kontakten med honom på telefon. Jag tänker på det här liksom tygskärpet eller vad det är för någonting. Vad är det för något? Det är morgonrocks skärp. Och berätta hur du gjorde då när du band fast honom. Ja, hon kan minns att det här är frans. Kan gå ett färdigt med joval. Rabattar min däffaja eller rögla. Han låg och tittade på mobilen och jag band liksom det här skärpet i elementet och i hans fot. Var på foten? Wayna Akadama. Mäsan. Hans fotled. Och hur långt var det mellan elementet och fotleden då, själva skärpet? Ben al-dafaya och ben al-qadama. Skatt tål al-qshat hala. Vilken meter och nos? Kanske 1,5 meter. Kunde han ställa sig upp och gå runt eller? Man kan se det är tydligt att det är ganska långt skärp. Okej, så han kunde stå upp. Han får ju vakna. Ja, det kan han. Men hur långt kunde han gå då? Det är ungefär 1,5 meter lång. Och de här knutarna då, vi ser ju en knut här i elementet. Kunde han få upp den där knuten i elementet? För det är första gången så jag tror inte att han uppfattade hur man knyter loss den. Och fotleden då, kunde han få upp den? Egentligen så såg han inte det som satt i elementet. Men jag menade det som han hade på fotleden, att han inte förstod hur han skulle öppna liksom, eller ta loss det. Och den här madrassen då som vi ser på bilden, brukar den ligga där eller? Nej. Han har sin säng. Okej. Så varför ligger den där då? Ja, men jag la den där nära elementet. På golvet alltså var det. Är det riktigt att han hade blöja på sig? Ja. Brukade han ha det eller? Men han har börjat lära sig gå, vänja sig vid att gå på toa, så han har slutat. Ja, men jag tänkte där i maj då när du åkte iväg, gick han på toa själv då? Nej. Och hur var det med ytterdörren? Du pratade om det där med den
tror jag. Var det låst eller olåst? Jo, det var låst. Ja, och kunde han ta sig ut? Om han nu hade kommit loss? Ja, om han bara vrider liksom så kan han gå ut, ja. Hade han nått upp då? Med svårighet. Och på vilket våningsplan ligger lägenheten? Sista fjärde tror jag det. Vad sa du? Fjärde tror jag, sista våningen. Jaha, högst upp. Eller? Var det såg det likadant ut med det här bandet, skärpet och alltihopa dagen innan, den 11? Ja. Hur dags åkte du hemifrån den 12 på torsdagen? Kvart över 12. Gick du hemifrån då eller gick bussen då? Bussen gick 12 kvart över. Okej. Okay. Och när behövde du gå hemifrån då? Fem minuter tidigare. Och när kom du hem på torsdagen? Fem över fem. Men när polisen förhörde mig, jag berättade och gav alla tiderna. Jag tror att du... Ska vi se vad du... På sidan... Ja, du hördes ju 12 maj på kvällen. Kommer du ihåg vilka tider du sa då? Jag tror att det är en buss som går 16:47, 46, någonting. Jag minns inte exakt. Ja, okej. Men jag minns att jag var där 17:05. Jaha. Var det samma bussar du tog båda dagarna? Ja. Hade du något ärende någon av de här dagarna innan bussen gick eller efter att du kom hem till Vagnhärad? Nej. Det här schemat som jag visade bilder på här, på sidorna 16 och 17. Då ser det ut på sidan 16 som att du hade någon svensk lektion på onsdagar 11-13:45. Kan du ha åkt tidigare än vad du berättade om nu? Samma dag? Det står onsdagar 11-13:45 och jag vet... De här två dagarna som jag lämnade honom, jag åkte dit bara för engelska lektionerna, inget annat. Okej. Och när du hade lektion då, det står att det var mellan 14 och 16, är det riktigt förresten? Ja. Kunde du då ha kontakt med honom? Ja, jag hade FaceTime på. Under lektionstid? Ja. Och jag förstod på dig så den 11 så var han inte ledsen, var det riktigt? Nej, första gången var han inte ledsen. Nej. Och den 12 då, när visade han första tecknet på att vara ledsen då? Jag höll på att prata med honom, så la han plötsligt på. Jag ringde upp honom igen. Han sa till mig att han tittar på Spider-Man och så. Så han la på igen.
فلما كان عندنا بريك عشر دقائق نزلت تحت اتصلت له مرة ثانية كان يبكي هو ففهمت انه انا الحين راجعة في الباص انه كان اول باص يرجع على فاجنهارا تقريبا بعد الساعة 4 jag berättade då för honom förklarade att jag ska komma hem nu med bussen och första bussen som skulle åka till Vagnhärad skulle gå ungefär vid 16 tiden. Men vad var klockan då när han var ledsen? الدرس بدأ 2 وأخذنا إحنا رست 10 دقايق تقريبا الساعة 3 شيء زي كذا. So lektionen började vid 14, vi tog 10 minuters paus, så det var ungefär vid 3 tiden. Ja, vad jag förstår så kunde du inte ha honom på förskolan efter 16, är det riktigt? ما كنت أعرف إني أقدر أخليه. يا visste inte att jag skulle kunna lämna honom längre. Men kollade du upp det då med förskolan? لا بس في البرنامج حق الحضانة تيرا دائما ينبهون إنه لازم أساسا ناخذهم قبل الساعة 4 أصلا. Nej, men i deras schema på den här terrassen Tira appen. Tira appen. Förskolans app alltså, de brukar påminna om att man ska hämta gärna innan 16. Du sa att det var obligatorisk närvaro i Nyköping första veckan. Ja. Hur var det på måndagen och tisdagen och fredagen den veckan då? Var du i Nyköping då? Han har ändå dros bilder och svedje bad, dros sabahia. ما في السويدي ما عندي دروس إلا بعد ال. Nej, jag har svenska lektioner men det är på förmiddagen. På morgonen jag har inte på eftermiddagen. Så måndag och tisdag ska jag förstå det så att du var inte i Nyköping då? Varst jag i Nyköping? Jag kommer inte ihåg. بس ما عندي دروس سويدية بعد الساعة 4 أو إني أكون في نيشوبينغ. Men jag har inga lektioner eller svenska lektioner efter 16 så att jag behöver inte vara i Nyköping efter 16. Nej. Men gjorde du några försök att kontakta campus och se om du kunde slippa åka till Nyköping? Ma fi darura inak tروح على Nyköping? No. Nej. Tänk om du kunde ha varit mer digitalt. Nej. Jag tror att du sa det, men hur var det? Var det samma bussar du tog bägge dagarna? Ja. Ja, tack. Advokat Björstrand, någon fråga? Ja, men jag bara undrar, du sa att har du fått, eller jag förstod det som att barnet sen blev omhändertaget. Ja. Är han tillbaka hos dig nu eller? Ja. Okej. Och då måste jag bara fråga, har du märkt någonting efteråt? Efter den här händelsen, hur han har mått? دائما خايف انه بخليه او شيء مثلا اني alltid orolig att jag ska lämna honom eller något. احيانا لما اتركه بالمدرسه يبكي يمسك بملابسه كده. När jag lämnar honom på förskolan då gråter han och han håller sig fast i mina kläder. او لما مثلا انت بكرامه اذا بروح الحمام يلحق وراي يسالني. Eller om jag går på toa han följer efter mig liksom och frågar. Var det så innan den här händelsen också? Nej. Okej. Tack. Tack så mycket. Någon fråga från advokat Rubensons sida? Ja, tack. Någon. Och jag anknyter till de frågorna som särskilda företrädaren ställde. Hur länge var din son skild från dig efter den här händelsen? Drygt 3 månader. 3 månader. Oj. Och
Åklagaren redogjorde för det, men du var den som själv berättade om händelsen föregående dag. Är det riktigt uppfattat? Ja. Och vad anledningen till att du berättade så oförblommerat precis vad som hade hänt? Jag vill inte ljuga. Nej. Och hur har situationen... Jag kan ställa någon mer fråga. Du berättade att du lämnade telefonen och du hörde vad jag sa sakframställningsvis om att det här var dels för att han skulle ha något att förstöra sig med och dels för att hålla kontakt med dig. Ja, just det. Och var det på det viset, om jag förstod det rätt, att du hade uppsikt över honom under hela händelsen? Ja. Och du kunde kommunicera med honom? Ja. Och hur uppfattade du att han mådde under den här händelsen? Kan är fråga. Yttkallar mig, svårt förrädja albram, svårt tassli. Han var i sin på sin madrass, han pratade med mig, han tittade på sina filmer och så ringde han mig. Var han, betedde han sig väldigt mycket annorlunda än vad han hade gjort om du hade varit hemma? Kanske dagen efter, eventuellt. Och det var då du beskrev att han blev ledsen? Ja. Och hur vägen tillbaka efter den här händelsen? Du beskrev att barnet var omhändertaget under 3 månaders tid. Var det riktigt? Och därefter, hur har vägen tillbaka sett ut för det? فجأة اتصلوا لي السوسيال كنت في زيارة هناك عنده في الأسرة اللي كانوا هم عندهم هم بلاسيرت حسين فاميل اوكي بلاتسليس رينجر سوسيال شانستن اوف مي يا بابا فو بيسيرك وسونون دو قالوا لي بكره تعالي في موضوع بنتكلم فيه معاش فرحت انا دوم سا كومي مورون ويسكا براتا ميداي اوكي ديت قالوا لي احنا قررنا ان الولد ما يحتاج انه يقعد فتره اطول انه الافضل انه يرجع البيت بوصادوم ات ويا بسلوتت ات بارنت سكا فليتا هيم ايجن فور ات بيست فور هونوم و ده فينس ايجا بيهوف ات هان سكا با بلاسيرد لينجر وانه راح يستمروا بالجلسات المساعده الاسريه من اشتون كومرو فوتشيتا او يستاد تيل مي فاميليان دو لحد الان احنا لسه عندنا جلسات مع السوسيال عندي كونتاكت مي دو Tycker du att du har gott stöd från socialtjänsten? Ja. Ja, tack. Du har inga fler frågor. Ytterligare frågor från åklagaren? Nej, tack. Då är förhöret avslutat.